Jakob Mikkelsen tappade det att trunna med Drevsrein. Hur ser det ut det? Nej, allt annat väl nökt. Så vi spelade ju lite det. För det mesta runde vi det timon och så det var inte något annat. 8 mot förmarschen så i och det så det lät för alla revne med det. Vad är månader för att göra det? Så jag har alltid finkat några ting att rycka, självt om det kanske inte var så öliga planlagt att höjla. Så jag hade särskilt det var det akkurat som vi var öliga rålös, vi ska göra och spela. Vi fick ångande några flow i spelet, Jakob. Och det fick vi ett ankra löter i jar. Så att det är helt ställs vi har brukt mest tid på, så det var nöjligt för att bruka det nästa tiden. Klackskapen är att vända en tilltag. Vad är det om det? Jo, jag har alltid en fin kapping, alltså så tatt på de ordentliga kappingen att få runt några ting och få pröva några ting och få se hin linje just nu. Så det är alltid gott tilltag. Kan man bruka som ett lott eller för jag vet att för fällen är så det för all mästerskapet. Ja, bäj ås. Jag hade fällen till röjna. Nu är det så tatt på kappingen att köra vi de starkaste linjerna. Men himin så gör det just nu nekvar utskiftningar sort och pröva nekvar spelare och sjön det kommer då mest inte distnar som är. Och Gröna Norrlös nu säger det Kai för att ligga och stryas i bottplatsen här. Kan det vara när det för Kai här? Ja, förhoppningsvis för det inte alltså. Jag tycker helst på vi kommer ligga i botten. Men himin att jag alltid ringt att värdera kvar kommer ligga att det är nytt li och det är nekvar spelare som man inte ser, både unkar och främmandar så det är vändaste att säga. Tack för det. Gå vidare. Tack för det.